Hej, välkomna till Super Mario World! I förra avsnittet så gjorde jag klart Donut Plains här då. Och så besegrade jag Morton. Och yes, idag så ska vi gå vidare då till nästa värld. Som heter Vanilla Dome. Wow! Och ja, det är ju värld 3. Och jag tror att många av de här banorna kommer vara i Underworld. Så det är ju lite intressant. Wow, wow, wow! Det är Batman här alltså. Shit! Det är lite... lite creepy. Lite fladdermöss. Mm. Men ja, så det kommer nog vara mycket Underworld-banor nu. Men det är väl trevligt antar jag. Boom! Här finns lite fiender. Oh, där har vi en Sonja. Nice! En liten... ja, vad heter de? De heter Dragon Coin. Men nu ska vi se. Om man vill över till den sidan, då tror jag man måste göra så här då. Boom! Det var inte smart. Och just det, jag har ju freaking cape. Wow, vad hände med mig? Okej, jag vet inte hur jag kom ner dit, men ja. Jag kom på att jag kan ju bara slå de här ju. Med hjälp av den. Med min cape. Så det var inte svårt. Här behöver man tydligen en... ett sånt där... ett rött block. Eller ja, man måste aktivera en Red Switch Palace, antar jag. Men det får vi väl göra senare idag, tror jag. Jag hoppas i alla fall. Vi får se. Inte vara hela banan. Nej, det var det nog inte. Ja, vi ska se här. I en stjärna. Härligt, då springer vi. Let's go! Let's go! Hopp! Oj då. Det här ser ju lite dumt ut. Oh my god, det där var lite farligt, men vi lyckades. Då ska vi se, vad är vi nu? Vi är ju vid checkpointen. Intressant. De kan vi inte skjuta, nej. Finns något här borta? Nej, det gjorde det inte. Då sticker vi framåt istället. Nu ska vi se, vi gör så. Och så kastar vi bort dig. Vad finns det här uppe då? Jag vet inte, vänta, det var en... det var väl en sån här röd grej, va? Alltså att det var... vad heter det? Alltså... vänta, går den så klar här? Det går så, va? Knappt. Nej, jag tycker vi struntar det. Men jag tror det var väl en röd sån här... grej på... när man, alltså när man skulle gå in i banan. Så jag tror att det är en secret exit här inne. Någonstans. Fast, nej just det, ja, det var väl förmodligen de röda blocken här borta innan. Det kan det nog ha varit faktiskt. Okej, vi kommer nog att kunna få secret exiten just nu då i alla fall. Men oh my god, det där var farligt. Men kanske snart, vem vet. Men blocken kan man ju, ja, plocka upp och kasta om man vill. Sådär någonting, ja, trevligt. Ska se om vi kan göra sådär, vänta, vad var det här? En coin, nice, kan man plocka upp den så. Nice, ännu en sån här. Vi har dock bara 4, så det blev ju inte ett extra liv. Men ja, fortfarande ganska bra tror jag. Wow. Du får gärna dö. Oh my god, jag lever. Kan du dö please? Tack, jag tackar. Ska se om vi kan få lite poäng. Ja, 22 poäng, helt okej. Vi hade ju 0 poäng, så ja, 22, det hjälper oss lite grann i alla fall. Men ja, vi kommer nog kunna kanske köra en bonus idag, vem vet. Men ja, vi kommer väl inte kunna få Secret Exit nu då, så vi går vidare till Vanilla Dome 2. Eller 2. Beroende på hur man vill säga det. Wow, wow, wow. Nu är vi nere i vatten här. Intressant. Men jag tror inte det är vattenbana, va? Eller gjorde det kanske? Nej, inte riktigt. Wow, en fisk. Tjena, tjena. Det är väl ändå... ja, det är nog lite vatten ändå. Men det är väl inte liksom bara vatten, så det är väl... ja, man får se det på den positiva sidan. Men... ta en vatten imorgon, tror jag, va? Ja, imorgon blir det ju Jolly Roger Bay i Mario 64. Det ska bli lite intressant kanske, jag vet inte. Ja, om ni inte har sett den läsningen så kanske jag kan rekommendera att ni kollar på den, för den är nog rätt bra, tror jag. Den finns ju på min kanal, om ni vill se den. Spellistorna, typ, eller sådär, eller hur ni nu vill se den. Wow, vad händer? Här var det mycket grejer. Oh, nu har vi cape, nice. Vi ska se, vi borde kunna döda de här fiskarna, va? Oh yeah! Nu ska vi se, den vill vi väl... ja, den kanske är nice att ha förresten. Den tar vi. Men det var en secret exit här inne också. Dock vet jag inte riktigt var man hittar den. Wow, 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 vad gör du? Du ska inte göra sådär. Han ska väl springa igenom de här, va? Tror jag. Vi gör sådär. Oh shit! Men sluta! Det där är ju... alltså, åh. De är onda, alltså. De är onda faktiskt. Det är de. Men kan jag klara det här, eller? Ja, det går väl. Kanske om jag håller ner på deepen så här. Alltså, det går ju. Okej, varför gjorde jag inte bara så här? Jag vet inte. Men alltså, är jag ens på väg åt rätt håll nu? Jag vet inte. Nej, vi går åt ett annat håll, tycker jag. Det där känns fel eller någonting. Jag vet inte. Men är det inte... oh my god! Alltså, vad händer?
Jag kommer dö här alltså. Jag kommer 100% dö här. Nu ska vi se. Oj, oj, oj. Tjena, tjena. Oj, aha. En P-switch. Jag tror inte jag vill hoppa på den än. Utan jag tror jag går vidare så först. Och så kanske vi gör så. Bam. Då kan vi gå hit. Vi går vidare. Jag tror bara vi ska gå så långt till vänster som möjligt. Så kanske vi hittar en secret exit. Vänta, nu är vi väl... Nu är vi i början av banan. Borde jag fallit igenom här kanske? Det borde jag nog gjort faktiskt. Får vi en ny P-switch? Nej, det får vi inte. Yikes. Ja, och så, bra. Nu funkar det. Det är nog så det skulle vara där nere också, men... Ja, det blev inte så helt enkelt. Vi ska se, här kan få en cape. Oh, wow, vi kunde one-shotta honom. Det är ju bra. Så där kan vi göra med. En P-switch. Kan inte jag gå tillbaka då med någon? Men då kanske jag inte kommer kunna fortsätta med bana sen. Och det vill jag väl ändå. Ja, vi gör så här. Boom. Vi kommer ändå behöva klara banan två gånger. Om det nu finns en secret exit så... Det gör väl inte jättemycket. Oh my god. Please. Jag vill inte dö. Vad finns här nere då? Det vet jag inte. Skulle kunna vara här som secret exiten är? Kanske? Där var den. Ja, okej. Vi skippar den där. Så det verkar som att det finns lite olika sätt att klara den här banan. Vad händer? Jag vet inte. Där var ett rör. Okej. Vad är vi nu? Det är isigt. Haha, det var ju easy. Eller vad säger ni? Nej, men... Wow. Okidoki. Vänta, är det inte här secret exiten är någonstans förresten? Typ på det här blocket. Över det här blocket. Vid sidan av blocket. Nej, secret block. Nej, det var nog inte då. Ja, det är väl bara ett rum antar jag. Vi går upp för röret i alla fall. Vart kommer vi då? Vi kommer här. Okej, det där är orättvist. Det där är orättvist. Var är jag? Ja, men sluta. Det där är ju orättvist också. Nu. Vad drog jag av? Jag hade för lite tid. Time up. Yikes. Okej, så jag har P-switchen här nu. Jag tänker att... Vi går tillbaka. Wow. Okej. Det där var lite farligt, men vi går tillbaka med P-switchen, tänkte jag. Ja, det går ju, det blir ganska behagligt där, ja, när vi var små. Och så testar vi att använda den. Ja, just det, den är också tillbaka här. Ja, just det, ja, vi gör så i alla fall. Boom. Oj då. Genom här och så ner. Vart kommer vi då? I nyckel! Nice! Det är den vi behöver, tror jag. Okej, så om vi går ner här nu. Och så upp. Jag vill inte dö de här. Oj, kolla! Där har vi den. Secret exit! Nice! Ja. Det var så man skulle ta den helt enkelt. Och då kommer man till en... Ah, nice! En Red Switch Palace. Det var inte så dumt. Vi kan ta och klara den nu då, antar jag. Då ska vi se här. Wow! Vill jag verkligen trycka på den här? Jag vet inte om jag vill det, alltså. Vi testar. Nice. Okej, vi tar oss runt i den andra gången. Och så bara försöker vi att överleva. Borde jag väl klara, tycker jag. Sådär någonting. Easy peasy, lemon squeezy. Och då kan vi helt enkelt bara gå till våran lilla switch här borta då som borde vara här. Så ja, boom. Switch palace. The power of the switch you have pushed will turn the block into the block. Your progress will also be saved. Oh yeah. 29 liv har jag just nu. Det är rätt mycket ändå. Och jag har ju fördelen att jag kör ju på switch. Så jag kan ta save state. Så jag behöver ju i princip aldrig stänga av spelet och resetta mina liv. Så jag kommer nog inte få så många game overs i den här let's playen. Förhoppningsvis i alla fall. Men nu när vi har den då så kan vi ju... Ja, vi kan ju ta secret exiten i denna banan. Men jag tycker vi klarar av denna banan normalt först. Så vi syns när jag är tillbaka där var jag dog innan då. Okidoki, då börjar vi närma oss här nu. Det var ju det där röret som jag gick in i förra gången. Men vi kan testa bara fortsätta åt detta hållet nu då. Vad händer? Okej, nu är jag här igen. Jag har lite mer sekunder denna gången. Jag har 167. Oh my god. Okej, snälla, dö inte nu. Oh my god, alltså det här är ju orättvist. Okej, jag bara springer. Sådär, 17 poäng, jag är nöjd. Vi fick normal exiten och ja, vi har klarat den andra banan 100%. Så det var ju rätt nice. Då ska vi gå ner igen då till Vanilla Dome 1. Och så ska vi få secret exiten där då alltså. Så ja, vi syns ner där. Jaha, här var det. Då ska vi se vad som händer här då, om vi trycker på den. Aha, en liten vine. Och då har vi ju en nyckel och så ett nyckelhål. Perfekt! Det gick ganska snabbt, jag menar. Ja, man bara går igenom banan liksom så kommer man fram till slut. Vad har vi här då? Vi har ju Vanilla Secret 1. Ja, vi kan väl ta och köra den antar jag, varför inte?
De verkar ha en secret exit den här banan också, så ja, de slår inte på secret exits, det gör de inte. Men just det, denna banan, ja, det är den där man bara ska typ klättra upp. Oh my god, vad händer? Jag vet inte vad som händer. Boom, dör med dig. Oh, double kill, nice. Men ja, vi ska egentligen bara klättra upp här. Och jag tror att ja, vi kommer få capen. Jag vet inte hur mycket den hjälper, men jo, den är rätt nice, antar jag. Kan man ju glida lite så här liksom. Det är ju inte helt dumt. Wow, finns det något på dem eller? Yeah, en vine. Nice. Oh my god, okej. Okay. Vi klarar oss. Och där har vi en till vine, trevligt. Frågan är ju då vad secret exiten är. Det kommer jag nog inte riktigt ihåg. Eller någonstans i bakhuvudet sitter väl, men just nu kommer jag inte ihåg det i alla fall. Vi behöver en till sån här, ser det ut som. Om jag inte kan typ flyga upp dit. Det kanske jag kan, om jag gör så. Kanske, ja då. Det gick ju. Så man behöver inte de där blocken. Jag antar att det är secret exiten, men jag vet inte det än så, men jag tror det. Jo, men det tror jag det är. Nice, 25 poäng. Ja, trevligt. Ja, det måste ju vara secret exiten här, va? För normala exiten är väl att man bara fortsätter uppåt, kan jag tänka mig. Det borde ju vara så i alla fall. Ja, precis, denna leder till vänster, och där har vi ju Star Road. Och ja, det leder till samma Star World då som vi var i förra avsnittet, fast ja, till en annan sån här stjärna helt enkelt. Så ja, trevligt. Men den här världen kommer vi göra efter. Jag har bestämt mig nu, vi kommer göra den efter Bowser-världen. Så det är om ett tag då, men vi syns när jag är tillbaka där. All right, då är vi här vid blocken igen. Och jag har ingen cape just nu, så jag hade inte ens kunnat ta secret exiten igen, även om jag hade velat. Men ja, här har vi en svamp i alla fall, så det är väl bra. Nu ska vi se, nu måste vi tajma det här korrekt. Det var väl inte helt rätt timing, men det funkar ju, så vi får väl vara nöjda. Oh my god, de där är lite glitchade ibland typ. Gäller att hoppa rätt här. Vänta, är det slutet här nu eller? Det ser ut som att jag tror att det är slutet när det är en pil. Det brukar väl vara så. Oh my god, okej, det här kan jag få lite mer poäng faktiskt här. Oh shit. Okej, det här ser tungt ut, men vi försöker döda honom, kom igen. Aj. Snälla dö, tack så mycket. Då ska vi se, kanske där någonstans. Aj, jag missar den. Ja, så kan det gå. Ja, vi klarar av banan i alla fall. Och då kommer vi väl upp till ett rör, ser det ut som. Jag vet inte vart den leder. Kanske ner till... eller? Nej. Hit kommer vi över det här stället. Vanilla Secret 2. Ja, jag antar att vi kör vidare. Och jag tänker att jag kommer att fortsätta göra en värld per avsnitt. Oavsett hur långa värdena är. För jag vill att det ska vara en hyfsat kort let's play. Jag vill inte hålla på liksom flera månader med den, utan jag vill gärna hålla den så kort som möjligt liksom. Oh my god, please, snälla ge mig Yoshi. Tack. Ja, ah, nice, här har vi ett block. Jag vet inte varför, men wow, jag suger. Jag tror det är det som är tanken när man ska göra så, eller? Ja, precis. Då får vi ett item. Oh yeah, då kan vi flyga med Yoshi. Hype. Men det här verkar vara en ganska chill bana, tänkte jag säga, men nej, det är nog inte alls. Vänta, kunde man... såg jag precis rätt? Kunde man göra så här och sen skaka? Nej, det kunde man inte. Jag måste hoppa in i honom. Alltså, hur många sådana här Koopa Troopas är det egentligen? Väldigt många. Ja, nu får vi en eldblomma. Jag vet inte om det är bättre egentligen, men... ja, vi får lite invisibility frames i alla fall, så det är lugnt. Boom! Jag kunde inte döda dem tydligen. Så kan vi döda dem kanske. Oh yeah. Då ska vi se, här har vi checkpoint. Trevligt. Oh my god. Haha, get wrecked. Nu ska vi se, här har vi en läkartuva. Eller? Det ser ut som det. Oh, han är där i. Ja. Okej, nu ska vi se. Boom. Vi kan hoppa upp här lite om vi vill. Wow, oh, det är Bob-bombs. Vänta, det är väl det första spel som Bob-bombs med i, va? Eller nej, Mario Bros 3 är nog det första. Jag har ju aldrig spelat Mario Bros 3 som jag sagt, så jag kan inte så mycket om det här spelet, men ja, jag får väl köra någon gång. Jag ska nog köra någon gång på kanalen. Kanske inte efter det här direkt, men någon gång vill jag köra, tänker jag. Oh my god, ge mig Yoshi, tack så mycket. Då ska vi bara hoppa på den här, boom. Jag missar den igen! Skojar ni eller? Vad är det här? Vad är det här, Nintendo? Nej, det här är inte okej alltså. Aj, aj, aj. Nej. Jag får bättra mig. Men, ja, nice. Då kommer vi till nästa bana som heter Vanilla Secret 3. Väldigt kreativt. Ja. En till sån här vattenbana. Wow. Vänta, jag tror att just de här, ja. I den japanska versionen så tror jag man kan äta de här. Om jag inte minns fel.
För, ja precis, man kan nog inte det i, inte i europeiska. Nej, jag tror inte det går. Nej, precis, det går inte. Men i den japanska kan man äta de här delfinerna. Och det är väl en skillnad som de gjorde för, typ, för att de trodde väl att, ja, de trodde nog inte att den europeiska fanbasen skulle gilla det eller sådär, jag vet inte. Jag tror det är europeiska och amerikanska versioner som inte har det. Utan det är bara japanska versionen som det är så i. Så det är ju en liten, ja, en liten intressant ändring. Wow, det är Big Bertha, det är Big Bertha. Oh my god, nej, jag hatar henne. Kan vi, nej, sluta nu. Hon är ju inte rolig alltså. Okej, nu måste vi hålla oss över vattnet här, tänker jag. Sådär någonting. Men kan vi få detta blocket eller? Tycker vi, vi struntar. Oh my god, jag är död. Oh, jag lever, jag kan komma upp, tack så mycket. Jag tror inte hon kan hoppa i det här spelet dock. Så det är ju nice. Checkpoints, yes, jag fick den. Oh my god, alltså jag kommer dö här. Hoppa över kanske, nej. Oh shit, det där, ja, så kan det gå. Men vi fick checkpoint precis där, så det, ja, det gör ju inte jättemycket, men det här är lite svårt faktiskt. Ska se, okej, vänta, varför spanar vi där? Eller ja, det är klart, det är lite svårt att spana i luften. Men nu är inte Big Bertha här, märker jag. Så det är ju rätt nice. Kan vi tajma det här bra? Så ja. Då ska vi se. Vill jag gärna ha den där. Tackar, tackar. Det gör väl inte jättemycket, för vi har ju inte en enda sån sedan tidigare, men ja. Snälla Mario. Oh my god. Okej, här kan vi stå, här kan vi stå. Okej, det är pilar åt höger. Det gillar vi. Och här har vi väl slutet förmodligen. Om vi bara går in i det här röret så borde det vara slut, tror jag. Jep. Nice. Oh shit. Ja, jag fick 12 poäng i alla fall. Det är ju inte jättemycket, men det är mer än 0 i alla fall. Så det är ju nice. Men nu tror jag att vi kommer till ett slott, va? Eller ett fortress kanske det är. Ja, ett fortress, vanilla fortress. Det är lite märkligt, för jag menar, det här är ju inte det riktiga slottet i Vanilla Dome. Utan det här är ju ett secret fortress, kan man väl ta och säga. Lite märkligt, men ja, så är det. Jag kommer faktiskt inte ihåg vilken... Åh, vänta, är det vatten? Ja, det är vatten ju. Jag kommer inte ihåg vilken boss det är här, men det får vi väl se, antar jag. Oh, det är sån här dry bones fiska typ. Och man kan ju åka igenom de där ringarna, vilket är rätt nice, måste jag ändå säga. Det har varit lite jobbigt annars, men vad får vi för att vi går ner här då? Är det någon secret exit då, eller? Det tror jag inte, va? Vänta, vad är det något åt det här hållet? Nope. Det finns ju inga såna här hemliga väggar som det finns i New Super Bros. Wii här, så... det kunde väl inte vara så mycket där. Men lite mer thwomps här. Det var ett tag som vi såg dem nu, men de finns kvar i alla fall. Men vadå, vad är vi just nu? Tog jag någon secret path eller vad? Vad händer? jag vet inte. Men vi får väl bara fortsätta på den här vägen, antar jag, så får vi väl se vad som kommer. Men jag tror bara vi ska gå här, va? Vi kan väl hålla oss långt upp, så borde vi vara säkra. Här ska vi dock hålla oss neråt, tror jag. Inte där är ju ett rör där nere, ser jag. Men jag vet inte vad det har med saken att göra, men det var ett rör där i alla fall. Kan vi typ gå tillbaks dit och gå in i det röret? Det kan vi väl, antar jag, men jag tror inte det är det man ska göra. Jag tror bara vi ska fortsätta åt det här hållet faktiskt. Oh, det här känns lite farligt alltså. Au, fisk. Okej, jag har faktiskt inte tagit damage än, tror jag inte. Oh, kolla här i slutet. Nice. Nice. Okej, vi kan ta en extra svamp med som vi kan ha med oss i inventoriet. Åh, det är den här, ja. Just det. Man ska döda de här. Och nu suger jag också. Och som ni ser så försvinner ju marken gradvis här. Och det gäller väl då att hoppa på den andra, liksom. Och sedan bara vänta ut fienden. Tills vi kan... Oh shit. Okej, det där var lite farligt. Ja, vi ska väl bara vänta på att vi kan göra sådär, helt enkelt. Sen ska vi nog ställa oss på denna, tror jag. För då kommer vi väl hamna rätt till slut. Och då borde vi kunna döda någon. Bam! Nice! Jag vet inte vad de där enhörningarna... Eller vad säger jag? Vad kallas de? Noshörningarna. Enhörningarna, det är ju sådana här andra. Jaja, men jag vet inte vad den kallas. Jag tror att den har ett namn. Men jag kommer inte ihåg vad den heter. Men vart kommer vi nu egentligen? Butter Bridge. Vänta, det är ju värld 4 eller? Vad händer? Lite oklart. Jag kanske har gått på en märklig path nu, jag vet faktiskt inte. Men jag tror inte vi ska göra den än. Eller det kanske vi ska. Det kanske vi ska förresten.
Vet du vad, jag ska kolla upp om jag ska göra den här. Okej, så jag tror att vi ska avvakta lite. Jag är inte helt säker på vilken värld de banorna tillåter eller tillhör de där Butterbridge-banorna, men vi får väl se. Vi fortsätter på denna path nu i alla fall, för vi har inte gjort så jättemycket här egentligen som vi hade kunnat göra liksom. Så vi går in i Vanilla Ghost House. Oh yes. Då ska vi se vad som finns här egentligen i detta spökhuset. Förmodligen finns ju lite spöken. Kan man tänka sig. Det borde finnas. Annars så skulle det inte vara ett spökhus. Oh my god. Det där var lite farligt. Nu ska vi se. Här kan vi få en sån. Jag vill nog inte vara där förresten. Mm, nice. Oh my god. Det där var lite spooky som man skulle kunna säga. Ja, vi ska väl se vad det finns här egentligen. Jag vet inte. Alltså, det borde ju finnas en secret exit här inne. Tror jag. Ja, det brukar finnas det. Varför gjorde jag sådär? Jag vet inte. Det brukar finnas det i såna här banor. Men, jag tror jag vet vad vi ska göra. Vi ska lura honom hitåt. Och så ska vi bara gå under, va? Och så bam, yep. Det är så man ska göra. Och vart kommer vi då? Vi kommer upp hit. Nu ska vi se. Nu tror jag det kommer lite spöken här snart. Så man bara ska stanna under egentligen, va, tror jag. Ja, jag försöker lura den lite med coinsen där. Men då ska man inte gå på. Kan vi få ett item? Tack. Det vore väldigt trevligt. Nej, det får vi inte. Vad roligt. Ja, vi får väl bara gå in i dörren här då till höger, så får vi se vart den leder oss. Den borde väl leda någon vart. Oh. De här är lite farliga. Man kan ju spinjumpa på dem, så de är inte så farliga. De är lite, ja, de ser farligare ut än vad de är liksom. Men ja, så det går att lösa i alla fall, men vi ska se här. Boom. Det är lite läskigt. Alltså, jag menar, jag kan tänka mig att det är svårt om man inte riktigt vet att man kan spinjumpa på dem. För ja, de är liksom rätt stora och sådär. Så det är inte jättenice, men AMP-switch. Vad är tanken när vi ska göra med den då? Ska vi, jag vet, vi ska sova. Boom. Får vi en, nej, jag glömde. Man skulle ta bort coinsen först. Jag glömmer alltid det typ. Ja, vi får väl gå in i den andra dörren igen då antar jag. Och då kommer vi tillbaks till början av banan. Nice. All right, då har vi P-switchen igen. Då ska vi ta och bara liksom ta de här coinsen först, så det är någonting. Och så trycker vi på P-switchen och så går vi in i den blåa dörren. Nice, där har vi den. Och jag tror att det där, ja, jag tror faktiskt att det där är den enda exiten. Men alltså, ja, det borde vara en till någonstans, men jag kan inte komma på vad den skulle kunna vara. Jag menar, jag har ändå klarat det här spelet en gång 100%. Så jag borde komma ihåg det, men jag tror faktiskt inte att den har någon secret exit, men jag ska faktiskt ta och kolla upp det. Okej, så den har faktiskt inte en secret exit, så ja, det är lugnt. Vi har klarat det. Så nu ska vi gå vidare då till Vanilla Dome 3. Och det är väl den tredje banan då i Vanilla Dome. Vilket är lite bullshit, för vi har typ kört lite fler än tre då, men vi ska se. Wow, det var bara coins där. Jag såg inte honom. De här fienderna, de heter Blarg. Blarg, med två an. Jag tror faktiskt att fram till typ New Super Bros. U så tror jag inte de hade varit med i något annat Mario-spel än det här. För de finns i New Super Bros. U, men ja, de ser inte exakt likadana ut och sådär, men de finns där i alla fall. Så det är lite en liten cool easter egg, om man ska säga. Wow. Nu tar vi det lugnt här. Sådär någonting. Chilla nu. De här plattformarna är ju inte riktigt så nice. I Mario Maker är de lite bättre skulle jag vilja säga. Men de är inte jättebra här. Vi ska se, oh my god, de här är lite farliga alltså. Gäller att tajma sina hopp väl här. För annars så dör man. Men kan vi göra sådär? Yes, det kunde vi. Men vad är det här för något då? En power-up. Härligt, om vi kan ta den sådär. Finns det något i de här rören? Nej. Som vanligt. Och inte där heller. Nej, då går vi på plattformen. Och så hoppas vi att vi kan överleva från de här blargsen då. Så det är någonting. En liten, vad heter den? Dragon coin, tror jag va? Det där var lite farligt. Är det inte någon av de här som man kan gå in i? Typ den där. Eller den där. Nej, det var det inte. Då gör vi sådär. Wow. Nu chillar vi. Jag tror vi ska göra sådär, boom. Och så bara gå vidare hitåt. Det borde vara så. Då får vi bara vänta på våran skjuts här. Så där någonting. All right, boom, nice. Kan vi gå ner denna då? Ja, det kunde vi faktiskt, nice.
då ska vi se, lite mer sån här is. Det är ju inte jätteroligt, men vi får väl ta och klara det. Undrar du det är vatten här förresten? Borde inte vara is där? Mm, konstigt. Ja. Det kanske inte ens är is förresten. Det kanske är något annat som är bara... typ halt. Jag vet inte vad det skulle kunna vara, men... Det behöver inte vara, nödvändigtvis vara is liksom. Det är ingen snö, så... Ja. Oh my god, vad händer, vad händer, vad händer? Okej, jag är rädd. Jag är rädd just nu. Jag är väldigt rädd. Okej, kan jag bara överleva? Snälla. Oh my god, alltså... Varför skulle den vara där? Vad fanns det för mening med det liksom? Så, nu lägger vi ner den. Kan vi göra någonting här upp? Om vi bara... inte sådär tänkte jag inte, men kan vi inte slå på de blocken? Tänker jag. Jo, det kan vi visst. Om vi gör så här, hoppa upp hit och så bara så här. Aha. Det går inte eller? Jag tror inte det går faktiskt. Ja, vi får väl bara alltså, vänta, jag är ju dum. Så där kan man göra. Kan vi eller kan man få någonting från dammarna? Nej, det kan man kanske inte. Jaha. Ja, då är det inte så lätt. Oh my god. Alltså jag hatar det här alltså. Vänta, vad är det här borta? Jaha, det var där vi kom ifrån. Oh. Men alltså, det är ju inte jätteroligt med de här grejerna liksom, men nu ska vi i alla fall hoppa på denna då. Och nu har vi Yoshi. Det kan hjälpa oss om vi skulle behöva, så att säga, offra honom. För då kan vi ju hoppa upp lite, få lite höjd liksom. Det är ju inte så dumt. Men okej, nu ska vi akta oss för blagen, trevligt. Ja, jag vet inte hur lava kan liksom luta och sen bara gå i 90 graders riktning så här, men ja, jag vet inte, det känns inte så... fysiskt korrekt, men ja, det får vi väl tåla. Wow. Så, nu tar vi det lugnt här. Och så man kan bara smäcka dem där så dör de direkt. Pang liksom. Boom. Och nu fick vi en one-up också från våra Dragon Coins. Det var ju trevligt. Oj. Så där. Okej. Okay. Ännu en plattform. Äter vi upp våra såna här. Oh my god, det är freaking 100 sekunder kvar. Men där är ju faktiskt en skylt, så det borde ju snart vara klart faktiskt. Om vi har lite tur här kanske. Kom igen, snälla, yes, av den. Och så, boom, 40! Ja, det är bra. Max är ju 50. Så 40 är ju väldigt bra då. Skulle jag vilja säga. Och då får vi ett bonus game. Oh yeah! Då ska vi se om vi kan få lite såna här då. Okej, boom. Jag vill ha stjärna nu, ja. Okej, det kommer jag inte kunna få. Men ja, jag kommer kunna få lite såna här i alla fall. Jaha, nu missar jag den av någon anledning. Jag vet inte hur, men ja, det gjorde jag. Där kanske. Oh yeah! Nice! Hade varit nice att kunna få stjärnan som sagt, men det får väl räcka med, vad blir det? Blir det bara tre? 1, 2, 3, 4 borde det vara. Det kanske var 4 liv. Jag kanske missade den där. Ja, nice. Då går vi vidare till Vanilla Dome 4. Oh yeah! Och det verkar inte vara någon secret exit här heller, så det är ju suveränt. Oj. Nu ska vi se, nu är det farligt här alltså. Nu är det farligt läge, för det är ju Bullet Bills som skjuts mot oss. Det är ju lite jobbigt, men vi överlever, hoppas jag. Nu ska vi se, wow, vi tar lite Dragon Coins. Okej, nu måste vi använda våra skills. Okej, kom igen, hopp, nice. Då ska vi se, vad har vi i detta blocket då? Ännu en sån där, ja, ganska onödigt. Just man kan spruta eld sådär, wow, det där var spooky alltså. Riktigt spooky, nästan mer spooky än spökhuset. Men ja, vi fick checkpoint. Riktigt härligt. Det känns som att den här banan är ganska kort. Jag menar, ja, det hände inte jättemycket. Jag menar, det känns som att man bara springer igenom den. Kanske kan flyga lite så här också. Wow. Man kan ju tyvärr inte flyga så jättelångt med Yoshi. Men ja, där var vi klara med banan. 24 poäng, vad ska man säga. Det var nog typ den kortaste banan jag har kört i det här spelet, tror jag. Ja, det kanske är någon som är kortare. Jag kommer faktiskt inte ihåg, men det var en av de kortare i alla fall. Känns det som. Men ja, nu ska vi gå vidare då till number 3, Lemmy's Castle. Oh yes, det ska vi göra. Så ja, det är Lemmy's Castle. Och ja, vi måste ju lämna Yoshi såklart, så är det ju. Jag vet inte varför det är så, men ja, det har alltid varit så i alla fall det här spelet. Jag vet inte, det är väl så typ i, jag tror det är så i New Super Bros, så håller man inte ens kvar sina Yoshis, va? Kommer på nu. Nu måste vi snart döda, ja precis, det där var bra. Men okej, okay, kan vi ta den där, så härligt. Den här Kamek-gubben är inte så... Oh my god, alltså jag suger. Faktiskt. Men ja, vi ska i alla fall söka och bara gå vidare hit till höger. Oh, där var den, ja. Oh my god, det höll på att hända igen. Men jag lyckades överleva på något sätt. Oj då, det där var ju lite dumt. Kom igen, boom, nice. Nu rörde vi henne, eller honom tror jag det. Det där är ju inte Kamek, nej.
Det där är ju faktiskt bara en vanlig magic hoopa, tror jag. Men jag tror vi vill göra så här nu, va? Gör så. Men sen måste vi hoppa därifrån, tänkte jag säga. Det gick dock inte så bra, oh my god. Kan jag ens komma upp dit? Jag vet inte. Ja, vänta, de försvinner ju inte ens. Vad är det här? Kom igen! Nej, vad dumt! Vad dumt! Ja, ja, vi får väl klara oss utan den där dörren. Jag vet inte vad som har hänt om vi hade gått in dit. Oh my god, jag måste vara snabbare. Okej, där kommer en sån. Härligt. Sluta nu alltså. Varför är du där nu då? Nu kommer en spanare här. Och där spanar jag. Jag visste det. Oh my god, okej. Kom igen, snälla. Snälla in i dörren, tack så mycket. Ge mig checkpoint, snälla, ge mig checkpoint. Var är checkpointen? Jag vill ha den nu. Inte sen. Nu. vad händer här egentligen? Är det bara att vi ska vara lite snabbare då, antar jag, eller? Jupp. Oj, en dry bones. Oh yes. Honom struntar vi och så går vi bara vidare, antar jag. Dö, please. Tack så mycket. Jag borde nog... Ja, jag hade nog kunnat gå där, men man är ju noob, så att säga. Man är ju noob. Nu ska vi se. Ja, det är väl bättre att gå nu i och för sig. För då är den på väg upp. Pro Gamer Moves. Okej, så gör vi så där också. För vi är ju inga noobs här liksom. Det är vi inte. Nu ska vi se då. Då väntar vi på den där eldbollen. Precis, så där. Så tar vi svampen. Kan jag överleva? Nej, vi väntar. För jag överlever väl här, hoppas jag. Yep. I do. Yes, I do. Trevligt. Då ska vi bara upp här. Jag tror vi är ganska nära slottsdörren nu. Det känns som det i alla fall. Oj, oj, oj. Här överlever jag väl? Ja, det gör jag. Härligt, härligt. Men där överlever jag inte dock om jag skulle stanna där. Nu ska vi se. Och så... Wow, wow, wow. Här har vi dry bones. Bam. Det där var inte så smart. Jo, det var det visst förresten. Nu ska vi se. Här uppe har vi två dry bones. De är lite farliga. Men vi dödar dem ganska lätt ändå. Så farliga kanske de inte var. Men oj, oj, oj. Ja, jag vet inte varför den är där. Men det var den i alla fall. Så där. Och här har vi ett block. Härligt. En sån där grej. En fjäder. Trevligt. Du kan gå in genom dörren och så får vi slåss mot... vad heter kupan? Kupalingen? Jag kommer inte ihåg. Men det är ju den där man ska slå i alla fall. Den som är gul. Så det gäller att hitta den. Bam! Nice! Och så sista hittan. Vad är du? Där! Boom! Perfekt! Tack så mycket. Many thanks, many thanks. Oh yeah! Nice! Så ja, det var Vanilla Dome. Och jag vet inte, jag kanske gjorde mer än vad jag borde gjort i den här världen. För jag menar, jag tog typ... ja, eller de hette ändå Vanilla Secret, de som jag gjorde. Så jag tror inte... Ja, det borde funka, tror jag. Men ja, thank you, säger ägget. Vi tar fram vår hammare från Donkey Kong till NES. Eller till arkaden, tror jag. Och så ska vi se här. Mario has triumphed over Lemmy Koopa of Castle No. 3. Mario's quest is starting to get much more difficult. Have you found the red and green switches yet? Jo då, men det har jag. Så det var Lemmy Koopa som vi besegrade, så var det, ja. Ja, deras designs har ju ändrats under åren, så det är lite svårt att hålla koll på vem som är vem i det här spelet, kan jag tycka. För jag menar, i New Super Mario Bros. Wii, som är det spel som jag har kört mest när jag var liten, så ser de ju helt annorlunda ut, så ja, så är det i alla fall. Men vart kan vi gå hit? Ja, vi kan komma hit till Cheese Bridge Area. Och jag tror att värld 4 heter Cheese Bridge. Jag är inte helt säker, men jag tror inte jag har något namn riktigt, utan jag tror det heter något sånt. Så ja, vi ska i alla fall göra värld nummer 4 i nästa avsnitt. Så ja, tack så mycket för att ni kollat. Om ni gillade videon så är det bara en like. Så ses vi nästa avsnitt. Så ja, hej då! Thank you.